Therese Wilson heter jag och jobbar på Etac i Anderstorp. Jag är affärsområdeschef för våra produkter inom manuella rullstolar och seating. Etac är ett företag som tillverkar hjälpmedel för funktionsnedsatta. Vi har bland annat rullstolar i vårt sortiment och hygienprodukter. Etacs framtid ser väldigt ljus ut. Vi har just nu en fantastisk orderingång, främst från skandinavisk marknad där vi har faktiskt dubblat vår produktion av rullstolar de senaste 2 åren. Och ni hittar mer information om oss som företag på antingen vår hemsida etac.com eller på Facebook.